Systemet Easy Park Assist hjälper föraren under parkeringsmanövrering. Funktionen kopplas in via en knapp på mittkonsolen. Knappens inbyggda indikering tänds och multifunktionsdisplayen visas. Systemet kan utföra 4 manövrar. Fick parkera bilen. Parkera på en parkeringsplats. Vinkelparkera bilen. Samt köra ut från en fickparkeringsplats. Välj i menyn vilken typ av parkering som önskas. Fickparkera, parkeringsplats eller vinkelparkering och bekräfta sedan manövern. Välj sida med körriktningsvisaren. Så länge bilens hastighet är lägre än 30 km i timmen kan systemet upptäcka och identifiera lediga parkeringsplatser. När en plats hittas visas den på multifunktionsdisplayen via symbolen P och därefter kommer meddelandet stopp och en ljudsignal hörs. Själva parkeringen tas över av bilen och föraren behöver inte vrida på ratten. Föraren måste fortfarande välja växel samt reglera gas och broms. Och följa instruktionerna som visas på multifunktionsdisplayen. Föraren får också hjälp av parkeringsassistensen. När manövern är klar släcks indikeringen i knappen P och en ljudsignal hörs och meddelandet manöver klar visas.